och han föll som en sten. Det finns många sätt man skulle kunna skoja om Håkan Dahlby efter hans tarvliga sorti ur OS. Jag tänker inte göra det. Jag tycker Håkan Dahlby är en karaktär som är uppfriskande för svensk idrott. Och jag hoppas att han pallar ladda om och vara tillbaka i Tokyo om 4 år. Däremot sa Håkan en sak när han gästade Studio Copacabana som jag hängt upp mig på. Han jämförde sitt njurstensanfall med att föda barn. Nu ska erkännas, jag har aldrig haft ett njurstensanfall. Jag har förstått att det är alldeles för jävligt, men jag har fött barn. Och så mycket kan jag säga, det var inte läge att skjuta på några duvor då. Nu ska sägas också att det var en läkare som har sagt detta till Håkan. Men det spelar ingen roll. Om du så är kirurg, skjuter dubbeltrapp, bakar bullar eller sitter i en tjusig studio på Copacabana. Om du är man, dra aldrig paralleller till att föda barn. Röd